Jaha, god morgon. God morgon. Nu är det ju morgon på riktigt idag. Ja. För nu har hon ju inte hunnit bli mycket mer än 6:30 här på morgonen. Nej. Så då var det jobbvecka igen och skola och grejer. Och, men ni som sitter i karantän sitter ju där ni sitter, så för er får man ju spela en låt. Ja, jag tänkte det för er som inte har tittat så mycket innan och kanske kommer in nu och tittar. Så är det ju 17:e dagen, eller vad sa vi? Jag tror att det är 17:e dagen. Som vi spelar lite grann här på morgonen, för vi tycker att det är roligt. Ja. Ja. Och så länge ni tycker det är roligt och gillar det vi gör, så fortsätter vi ett tag till, tänkte vi. Ja, precis så. Mm. Ja. Och vi har fått in en bunt med önskningar och vi tittar lite på dem och sådär. Och, men idag så har vi önskat själva. Ja. Idag blir det en liten kärleksvisa. Ska vi prova? Det gör vi. Ja, det gör vi. Found a love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were that someone. For me.
blev en Ed Sheeran perfect. Yes. Ja, så blev det. Ja. Hade vi något mer att säga? Nej. Nej. Det blev bra. Det blev bra så. Ja. Då får ni ha en bra dag, vardag eller då? Ja, tisdag. Yep. Hej. Välkomna tillbaka imorgon. Ja. Hej då. Hej då.